Jag kan inte sjunga. Alltså senast jag sjöng jag på nattklubb i Tokyo, My Way av Frank Sinatra, men det var högst inofficiellt. Alltså. Och så började väg in i studion med vetskap om att till och med Bert Karlsson spelat in en skiva och norske högerledaren Kåre Willoch förlorat ett kommunalval det året han sjöng i norsk radio. Så kommunicerar vi via mikrofonen.